Hej, hjärtligt välkommen till Verklighets.f och i det svarar det göra jólakort som de kan sända till vänner och familjer. Och du bruk för imskom papyron och limstift och saxe. Till första kortet var det så einfalt vid bokade i 2 och klippade ut. Och sen får vi klippa en mus och simpelt bara finna på vad ska du finna på som än fittare än det som Jerry har på här. Du klipper en bok och hött och så en nissehikva. Och sen skulle vi limma det av och så skulle vi ha 2 ägger och en topp. Och sen kan du teckna ägger av och knurr här och nös. Och jag har alltid så jävla fitt ut och så kan man sedan skriva en hälsan av in i. Sen får jag en angel som gör hälsan. Först klippte jag så en form av kroppen och så ser det ut som en klocka. Och sen klipper jag vangenar. Sen klipper jag ett anlit. Och händer. Ett anlit och så klipper jag så en gloria. Jag ska så limma samman. Och sen kan så pinta vi i muskeln och teckna. Så det är 2 jolakort och så var det största jolakort som är ser och enfalt och till en jolakula. Jag har silkeband i och lyckas inte glimmer. Och heter så korsne. Och så jag så kör så kvippa på att för att skriva en fitta hälsan. Och det går så att det vänta utlom vi och skriva en hälsan 18-4. Jag har det otroligt fitt och enfalt kors som man kan ge familjen eller vinen som särskilt för att fortälla dem om. Hvordan det jag säga för det och bara inse dem om glädje och gott nyttår. Haldi avfylja vi inn til jólardyk funn, der klokkan 6 åpner vi en nødja logo av verkloge.fo. Heimasine dove verkloge.fo.